Vi ska visa hur vi töjer baksida lår. Vi ska ha ett rakt knä. För upp benet. Kan lägga den på min axel. En hand på knät så att knät är sträckt. Och böjer höften. Då ska du strama på baksida av låret. Jag håller kvar 30 sekunder. Och sen ska jag visa hur vi stretchar insida lår. Rakt ben. Helt enkelt av förut benet till sidan. Du känner dra på insidan av låret. Håller kvar här i 30 sekunder. Då ska vi visa hur du själv kan stretcha eller töja insida lårmuskeln. Då vill jag att du sitter som du gör och sen för ut benen till sidorna. Och sen lutar du fram överkroppen. Du känner en stretch, en töjning på insida lår. Tänk på att ha sträckta knän. Och håller kvar där i 30 sekunder.